gamla tider var vi vänner här. Här höll vi låda och var lite förvärd. Här samlades man och sa så sant om kvinna och man, eller vad man nu kan. Och då förstod man väl en dag att här går vi på en promenad. Och vaktar vi oss själva i tungan monsieur, så kan vi låta lite för fina, för vi var unga och ville imponera på en mö. Och då kunde man försöka försvara sig själv genom att vara lite bättre sorts karar än vi försökte försvara oss själv. Vi var bara så bra för vi sa det så bra, tills en kvinna sa: hörru du, min pappa sa att du snackar så mycket skit, jag ska inte lyssna på dig hit och dit. Så nu vet du väl vem du är själv. Inte fan ska du tro att jag ville vara med och vara vred med en sån som inte sköter sig själv. Och då aktade sig mannen noga för henne ett tag, tills han förstod att hon var väl lika kaxig som morsan hennes varit så glad och sagt att han var så rar mot henne där. Till slut vet man inte vem som har sagt vad om vem. Men nog kunde man hitta på sig själv som man skämdes lite för sig kommen av sig själv som man var. Och hade lite för bråttom att berätta hur bra man sa. Det är då man lär sig när man blir äldre, än en skäller på sig själv. För nu förstod man lite, för att man var äldre, att man hade nog inte allt att veta själv när man var ung och grann soldat som vandrade på en promenad och trodde han kunde sig själv här. Så nu vet vi alla i en fred att nu håller vi samman och låter bli att vara vred.